Filip Forsberg här mot Robin Olsson. Bergenström hittar i mitten. Patrik Hersley 0-2. Oj, vad han var igen. Nollade på hemmaplan är ju inte jättekul. Vi ska ju naturligtvis göra något mål. Två stolpträffar, ja, insider. Ja, och så hela vägen upp faktiskt. Och på returen också efter den. Douglas Murray, första målet för säsongen. Från att han plockar upp den så är det ingen som agerar emot honom, utan han får gå. Ärade veteranen Emil Kåberg inte kom till spel. Jag har säkert läst om den här slaktyxan som han höll på att fixa. Jag mår bra, det är tummen som inte mår så bra, men annars är det bra. Bollen igen, Götman ligger i mittzon, har ont. När vi har i snitt 4,5 gubbe borta per match, då spelar ingen roll vad det är för tränare eller vad det är för lag. Vi behöver som alla andra lag spela med fullt lag. Vi måste gilla vårt läge där vi är och slå. Filip Forsberg här mot Robin Olsson. Bergenström hittar i mitten. Patrik Hersley 0-2. Oj, vad han var igen. Nollade på hemmaplan är ju inte jättekul. Vi ska ju naturligtvis göra något mål. Två stolpträffar, ja, insider. Ja, och så hela vägen upp faktiskt. Och på returen också efter den. Douglas Murray, första målet för säsongen. Från att han plockar upp den så är det ingen som agerar emot honom, utan han får gå. Ärade veteranen Emil Kåberg inte kom till spel. Jag har säkert läst om den här slaktyxan som han höll på att fixa. Jag mår bra, det är tummen som inte mår så bra, men annars är det bra. Målen igen, Götman ligger i mittzon, har ont. När vi har i snitt 4,5 gubbe borta per match, då spelar ingen roll vad det är för tränare eller vad det är för lag. Vi behöver som alla andra lag spela med fullt lag. Vi måste gilla vårt läge där vi är och slå lite underifrån och försöka knipa en playoffplats och få en bra avslutning på serien, då kanske det kan bli en annan effekt. Det är ju, så snackar vi, och det behöver inte vara något negativt med det. Och story of the game, kan Conny Strömberg lyfta Örebro? Ja, han är alltså tillbaka i Örebro igen, Conny Strömberg. Hur märkligt känns det här? Ja, inte så farligt. Nu kommer jag hem. Det känns som att jag kommer hem nu och så vill jag hjälpa Örebro till högre placering i tabellen. Ja, men jag tror både Lövdahl och Wiklander tog nog ett glädjesprång där när de fick höra att han skulle komma tillbaka. Och Strömberg, bra läge! Och det är 3-0! Och Conny Strömbergs första mål i återkomsten till Örebro! Nej, jag vet inte, men Conny är fantastiskt bra. Det är ingen att himla om att utrycka bra hopp. Jag har fått peta dit några, så det är kul. Och det här läget som du först sköt stolpen och sen in med pucken också. Hade du satt den för säg, en månad sedan? Säkert inte. Ah, han får in den till slut! Jipp, jipp! Hur mycket känner du att du har del i det här, Conny? Ja, jag vet inte, men 20% kanske. 20%? Ja. Örebro, som sagt, i 3 poäng så är man definitivt klara för kvalserien. Det finns vissa inne i omklädningsrummet som tycker det här är absolut bästa. Men det kan också vara spelare som tycker det här är jättejobbigt. Vi får se vad som händer. Wessner tar skottet och då är det 3-2! Det där är inte Tim Sandberg nöjd med. Daniel Wessner är desto nöjdare. Örebro kändes handlingsförlamande i stundom. Ja, jag tycker inte att vi spelar bra från start. Vi är alldeles för passiva och nästan alla mål vi ger dem. Alla mål, som sagt, vi är alldeles för passiva. Det går inte. En poäng efter Karlskoga som har allt i egna händer att möta avsågade Oskarshamn. Ni får resa till Hovet och möta Djurgården som också jagar. Ja, det är bara att bita ihop och så är det 3 poäng som gäller på onsdag, för att allting kan ju hända hockey. Örebro, men Conny Strömberg hittar in en vacker pass mot Weinstock och det är 1-0 Örebro. Kåberg med skottet till 3-0. Emil Kåberg. Örebro till kvalserien imorgon väntar Timrå. Som glädje som det är idag, lika besvikelse var det i förrgår. Då var det helt sjukt vad dåligt man mådde. Men vi hoppas ju förklart på det här och jag tycker vi spelar ut på ett helt annat sätt idag. Men vi pratar faktiskt redan om det morse. Vi har packat grejer för vi ska åka direkt vidare härifrån till mot Sundsvall. Så att någonstans har vi trott på det här. Bra läge för Örebro, Weinstock! Det finns samarbete framför Strömberg! Gummin i lådan, 3-2! Här är farligt när Wiklander kommer fram, sätter den! Det gäller att hålla upp med skärpan och fortsätta ligga på. Och så får Kåberg friläget och då är det 2-1 för Örebro! Och bra spelat!
Och det sitter! Ni har slagit ur underläge, men ni ligger ju etta i kvalserien. Vi slår fortfarande ur underläge. Du behöver inte ställa några mer frågor om det, för så enkelt är det. Vi var sist in. Men gör man det även om man är det laget som ja, är det gör det. Ja, det gör man. Stefan Grås. Hitta Bergstorp, vilken dragning, vilken mål! 2-0! Conny Strömberg. Han hittar han nu, han hittar Lövdahl. Och det är alldeles rent. Och det är 3-0. Det är patenterat Strömberg, Lövdahlare. Han måste ta sig samman här. Och här kommer Wiklander. Och det var på returen Lövdahl igen. Och det är Örebro för hela slanten. Bergstorp som är 1-2 så här då. Efter 5-2 här borta mot Rögle. Och Leksand har gjort 6-3 i öppen kasse. Det är bara att gratulera Örebro Elitserien nästa säsong.